Hej på dig! Idag så tänkte jag visa hur man kan göra en teknik som kallas svepteknik. Alltså ett sätt att böja trä som till exempel i den här lilla burken. Det innefattar en hel del arbete med varm ånga och så. Så därför så måste ni vara försiktiga så ni inte bränner er när vi gör detta. Häng med! Det första jag gör det är att leta fram en form jag ska ha. Och i det här fallet valde jag en oval form. Jag ska mäta ut, för den här ska gå runt och överlappa en liten bit. Så jag tar ett måttband som jag har. Så lägger jag det precis in till den kanten. Jag drar det runt. Och så ska det gå omlott. Och här får jag fram att ungefär 78 cm långt behöver själva materialet vara. Och jag har tänkt att använda björkfaner. Eller 3 mm björkbit till det här. Mäter 78 cm. Så jag ritar på med vinkelhake och så sågar jag av den. Tänk nu på att vara försiktig i slutet så ni inte knäcker av biten. Så. Nu, för att undvika att det ska spricka, så blir det alltid lite fnasigt i kanterna. Det slipar jag bort innan jag sätter igång. Nu när jag slipar här så vill jag inte ta för mycket. Jag vill bara ta bort om det är eventuellt någon liten flis eller någonting sånt. För jag vill inte runda kanterna redan nu, utan det ska jag göra sen. Så inga rundningar på kanterna, utan jag slipar bort det som kanske behövs slipas bort. Jag tar på sidorna helt enkelt och slipar lite grann. Nu har jag fått till en ganska slät kant som är utan några fliser. Då har jag minimerat risken att det ska spricka när jag ska böja den. Och nu ska jag in den i basningslådan. Här är basningslådan. Det finns en öppningsbar ände här. Här under finns det, i lådan finns ett hål där varm ånga går upp. Genom att jag kokar vatten här. Se upp det så det inte kokar kort. Och den varma ångan går upp i den här och värmer upp träet i det här så att ligninet i träet faktiskt löser upp sig eller mjuknar och jag kan böja den. Ser ni nästan hur det läcker ut ånga? Jag stoppar i den där. Stänger igen. Stänger för låset. Men nu får det vara här inne i ungefär 10 minuter en kvart. Då kommer det vara tillräckligt mjukt för att vi ska kunna böja det. Och då ska vi se, då har det gått 10 minuter och vi ska se ungefär hur det går. Jajamän. Den är perfekt, vi tar ut den och så böjer vi den. Då tar jag en sån här. Så använder jag ett gammalt slippapper som lite mall. När jag böjer runt för att undvika spräckbildningar. Då håller det in lite. Utav fliser och sånt som skulle kunna ge med sig. Nu får det här torka tills nästa slöjdlektion helt enkelt, så får vi se vad vi kan göra av det då.